Kalle, 4 dagar kvar till SHL-premiären, Modo borta. Hur går tankarna just nu? Just nu är det väl ganska så lugnt här, men vi fokuserar på vad vi ska göra. Man får ju liksom försöka fokusera mentalt på matchen och vad som komma skall. Så att det är väl inget större just nu, men man försöker förbereda sig. Om du kikar på hur det känns nu idag jämfört med ett år sedan, märker du någon skillnad? Ja, kanske att förra året så var man lite mer spänd kanske tidigare. Man visste inte riktigt vad som väntade, om man säger sådär, men nu känns det bra faktiskt. Du är 4 dagar kvar. Vad tror du kommer hända de här dagarna då? Kommer man märka något på gruppen? Ja, lite grann tror jag att man kommer vara lite mer fokuserad. Det kommer vara lite mer på detaljer. Man kanske kommer vara lite mer arg på varandra för att förbereda sig inför vad som komma skall. Och kanske sätta lite mer press på varandra. Så att, ja, lite mest av de grejerna i alla fall. Arg på varandra och sätta press. Blir det så? Man taggar igång liksom? Ja, det kan bli så. Kanske lite mer på träningarna. Man får man ett dåligt pass kan väl någon få höra det. Om man lite en ful eftersläng ska man väl ge tillbaka en liten och så här, så man förbereder sig lite, så att det är bra tycker jag om jag gör det. Om du får kika in i framtiden, vad har du för förväntningar på SHL 2014-15? Förväntningarna är väl ganska enkla, det ska vara bättre än förra året tycker jag. Vi går väl steg för steg och kunna etablera oss om man säger så. Förväntningarna är bara helt enkelt att vi ska förbättra oss än förra året. Nu då, torsdag, Örnsköldsvik, bortamatch, Modo. Hur ser ditt drömscenario ut? Drömscenariot är att vi vinner med 4-0, enkelt. Och de har inte ett skott på mål. Det har varit perfekt.